Och annan musikexport som vi har haft härifrån Sverige, det är ju med Ace of Base. De lyckades ju också riktigt bra utomlands. Och en som har anammat en låt ur deras repertoar är ju Omar Rudberg som är aktuell i tv-serien Young Royals. Nyss så släpptes ju säsong 2 och han spelar där rollen som Simon. Och motspelaren heter Edvin Ryding. Han ses i rollen som prins Wilhelm. Och jag har träffat dem båda och tagit reda på vilken musik som ljuder när de festar var för sig eller möjligen tillsammans. Men först ska vi höra den där Ace of Base-låten i Omars tappning. Han växlar ju här mellan spanska och engelska och då har titeln blivit Tode de Di och tillägget All That She Wants som också var originaltiteln. Ja, så kan man ju också tolka Ace of Base. Den här låten har jag kört i P4 Musikmix förut, men delvis spanska, delvis engelska. Och nu sitter jag här med Omar Rudberg. Hej, tjena! Hur kommer det sig att du valde att tolka Ace of Base på det här sättet? För att det är en sån jäkla bra dänga. Och den har funnits ett bra tag, så jag kände att det var en väldigt kul idé att göra om den till något eget. Det var faktiskt låtskrivare och producenten Jay och Santiago som satt i studion. Jag kom lite sent för jag hade något annat innan vår session. Kommer till studion, de hade suttit där i 20 minuter, en halvtimme typ. Och då säger de så här: Omar, vi har en idé. Och så trycker de på play. Och så har de spelat in en liten slask så här på typ 20 sekunder. Och jag bara, vänta, vad fan är det här? Och så de bara, nej men det är Ace of Base, All That She Wants. Och jag bara, vad ska vi göra en remix på den? De bara, ja. Jag bara, okej, vi kör. Och så blev det den liksom. Och det blir ju på ett helt annat sätt också. Den är ju lite svängigare, det går ju att dansa lite mer. Det är ju ganska segt tempo på originalet egentligen. Ja, originalet är ju lite långsammare här ju. Men jag gillar den som fan för att det blev verkligen en ny version på den liksom, tycker jag. Och nu spelar du i den här omtalade succéserien säsong 2 av Young Royals. Den går ju för fullt nu som tåget även den här säsongen liksom. Och du och Edvin har ju lärt känna varandra. Edvin Ryding som spelar rollkaraktären Wilhelm, du är ju Simon. Och ni umgås ju ganska mycket privat, får man ju fram i intervjuer när man slukar sådär liksom. Och man kan ju tänka sig att ni går på fest ibland. Vem av er är det som bestämmer förfestmusiken då? Jag skulle nog säga båda två kanske. Det känns som att Edvin hade kunnat gå fram och sätta på en låt som han verkligen vill viba till. Det hade jag också gjort. Så jag tror båda faktiskt. Jag ska snacka med han om en stund och han kommer få ungefär samma fråga då. Men nu är det ju bara du här och nu behöver du inte kompromissa. Vi ska lyssna på sådana partydängar när du får bestämma. Vad blir det då? Spontant så skulle jag nog sätta på Work med Rihanna. Det är alltså det går inte, den är för bra. Alltså det går inte att inte dansa när den sätts igång. Den är så jävla bra. Det är tidlös hit alltså. Man kommer kunna lyssna på den om 30 år. Det kommer vara som en All That She Wants liksom. Man kommer lyssna tillbaka och den kommer vara lika skön alltså. Ja, han satt ju och gungade med lite grann här i alla fall. Omar Rudberg alias Simon då liksom. Kände du svänget nu då? Ja, varje gång alltså. Work är en som sagt tidlös hit skulle jag säga. Young Royals, succé först i Sverige och sen utomlands, och ni har blivit lite stars där vad jag har förstått också sådär liksom. När du tittar sen och ser det färdiga resultatet, tycker du att de har gjort dig rättvis för det finns ju massa, allt material är ju inte med när man spelar in såklart, men tycker du att de har klippt bra? Absolut, jag tycker fortfarande att det är samma känsla och samma liksom mening bakom det. Jag tycker fortfarande det är Young Royals. Vi är ju väldigt måna om att visa utan några filter, med det sagt visa hur tonåringar ser ut, visa hur de tänker, hur de mår, hur de reagerar och sättet man ser Young Royals, ljussättningen och liksom känslan, den finns där även i säsong 2, vilket är jättekul verkligen, att vi behåller vad Royals faktiskt är liksom. Men när du ser den och sådär, jag antar att du kollar den här kommer även om du har fått tjuvtitta lite, men tänker du så här, ja men det måste bli en 3, känner du så? Det är väl klart jag känner. Young Royals har varit en av de sjukaste tiderna i mitt liv och jag hade blivit så glad om det blev en 3. Men för att det ska bli en 3 så måste ju publiken älska den, och framförallt så måste vi känna att det finns något att berätta i 3:an. Det måste finnas en storyline, det måste finnas någonting värt att berätta, för att vi i teamet känner inte att
Young Royals är någonting som vi ska mjölka ut liksom, utan vi tycker att storyn och storylinen och berättelsen är absolut viktigaste. Så finns det inget att berätta, då finns det inget att berätta liksom. Men den har ju börjat så nyligen liksom, så det kanske är lite för tidigt att utvärdera, men vi kan ju hoppas, vi som är stora fans av den här serien också sådär. Och kul att se det skådespela också, när man har lärt känna dig som artist också sådär. Och så håller du på med en film till. Finns det något att berätta om det? Jag får inte berätta någonting ännu. Men det jag kan säga är att det är min första film jag spelar in. När det kommer ut, nyheten om vad det är för något och sådär, det får vi se. Men just nu måste jag hålla min mun tyst. Och då fokuserar vi på Young Royal säsong 2. Och du har ju heller inte behövt överge ditt artisteri. För Simon, som din karaktär heter, har ju fått en egen låt. Berätta om Simons sång. Simons sång, det är en låt som han skriver i säsong 2. Som han skriver egentligen om Wilhelm, prinsen. Han skriver om sin kärlek till honom. Och det är en version som Simon skriver som från början är skolsången. Alltså den gamla Hilleska sången som alla elever sjungit på varje skolavslutning med kör och sådär. Och då så går då Simon och skriver den här låten och tänker på Wilhelm när han skriver den. Och det är helt enkelt den som jag kommer få släppa. Vilket är en dröm, för att jag har alltid velat släppa en låt till en film eller serie liksom. Någonting man ser i en storyline som sedan släpps liksom. Det känns så häftigt, och att jag också får vara med i serien. Min karaktär skriver den, jag sjunger den och så får jag släppa den liksom. Det känns så stort för mig. Då har vi fått höra dig när du har tolkat Ace of Base. Vi har hört en partydänga med Rihanna. Och nu ska vi höra den här så ofta. Vi spelar ju typ aldrig ballader eftersom det här är ett förfestprogram, P4 Musikmix. Men nu ska vi göra ett undantag och njuta av den här vackra låten som har varit ute i en dryg vecka nu. Och jag vill önska dig lycka till med både ditt skådespeleri och din artistiska karriär. Och hoppas vi ses igen någon gång. Ja, men tack så jättemycket. Ha det så bra. Omar Rudberg där i rollen som Simon och Simons sång, och Omar då som slapp att välja mellan artisteri och skådespeleri. Men vi fokuserar på den andra karaktären nu. Bakom Wilhelm döljer sig ju Edvin Ryding. Nu sitter du här mitt emot mig. Det gör jag, tack för att jag får komma. Var det mysigt att höra Simons sång så här i radio? Men jag älskar den låten, den är så otroligt vacker. Alltså när vi filmade den scenen när den spelas, då jag hör det första gången, jag får gåshud varje gång jag hör den. Den är otroligt vacker. Och ni har blivit stjärnor utomlands också, och det kommer ju absolut inte minimeras nu när säsong 2 har dragit igång då sådär. Och ni har ju rest runt en del också och promotat det här liksom. Vilket har varit det mest fantastiska minnet när du har varit i ett annat land? Oj, bra fråga. Alltså jag blir ofta ganska förvånad. Nu för tiden är jag ganska anonym med när jag är utomlands liksom. Om det inte är i syfte att liksom förespråka serien liksom. Men jag blir så förvånad varje gång när jag var i London i våras och var helt liksom anonym med det liksom. Ingen visste att jag var där egentligen. Men så kommer det ändå fram någon eller några och liksom känner igen mig och vill ta en bild. Och då, det är så häftigt på något sätt att vi har nått så långt. För det blir så konkret när man faktiskt är där i London, som är så långt bort från Stockholm liksom. Och en svensk serie på svenska har liksom nått hela vägen dit. Det är så rörande. Och så håller du på med en film vid sidan om detta? Jajamän. Det kommer bli en väldigt häftig film tror jag. Avgrunden heter den. Utspelar sig upp i Kiruna. Ja, jag får inte säga så mycket mer än så, men den kommer bli otroligt häftig kommer den bli. Du sa ju lite mer än vad Omar gjorde om hans film i alla fall. kan jag tänka mig. Han är lite färskare. Han har precis börjat spela in. Jag har precis avslutat inspelningen. Så att vi är lite osynkade där. Men det kommer bli coolt. Ni är ganska öppna med att ni umgås så mycket privat också i mån av tid då såklart, och går ut och festar och lite sånt där. Och han fick ju välja en partylåt då, och du var inte med när jag snackade med honom, så du vet ju faktiskt inte vad han valde för någonting. Men om jag ställer samma fråga till dig då, vem av er är det som bestämmer musiken när ni får festa? Men det är ofta Omar. Men det handlar mer om att så här, jag får sån otrolig prestationsångest när jag ska styra musiken. För jag är så rädd att folk ska tycka att det är dåligt liksom. Och min musiksmak går så mycket upp och ner. Ibland är det liksom alltså orkester för att jag lyssnar på filmmusik, och ibland är det musikallåtar, och ibland är det hiphop, och ibland är det liksom ren pop eller R&B liksom. Men Omar vet alltid vad man vill lyssna på när man ska festa liksom. Händer det att du väljer hans musik ibland och får retas lite typ så här, eller?
Det händer typ alltid. Jag brukar i princip alltid sätta på någon av hans låtar och dansa lite. Jag brukar skämmas lite grann. Men jag tycker att det är svinbra, jag skäms inte. Men nu är han ju inte här då, och nu får du bestämma enväldigt då vad vi ska lyssna på. Vad blir det då som du tror, eller ja, du får önska fritt. Vad är bästa partylåten för dig? Jag har en låt som jag alltid brukar lyssna på när jag ska komma igång i stämning liksom, inför liksom en utekväll. Och det finns ett gäng roliga historier med mig i den här låten, men det är filmmusik. Men det är He's a Pirate från Pirates of the Caribbean-filmerna. Den ger mig som pepp, det är helt sjukt. Alltså jag har legat däckad på en efterfest ett par gånger och så har någon satt på den här låten och jag är klarvaken liksom. Då börjar jag dansa, det är fantastiskt. Det är en ganska skön kontrast mot Omar. Han önskade en Rihanna-låt, Work. Men han sa också att du hade också uppskattat den låten, sa han. Det hade jag absolut, älskar Rihanna. Omar har väckt min kärlek för Rihanna, det är faktiskt helt sjukt. Och jag är så lycklig nu när hon börjar göra mer musik. Tack Edvin Ryding för att du kom hit. Stort lycka till. Hoppas det fortsätter flytta på med Young Royals säsong 2. Och så ska vi lyssna på din partylåt. Och lycka till med den här filmen då som ganska snart kommer då. Jajamän, tack snälla.